Vad säger du? Nej, jag måste säga en sak till dig. Alltså, jag är jätteledsen att vi gav det epitetet Ghetto Barbie. Från och med det stryker vi det och kallar det för Electro Barbie. Det är mycket bättre. Nej, men alltså, den här genren är helt klippt och skuren för dig. Du, jag kan säga i min bok, du kan bli en världsstjärna. Så är det. Jag tycker att Electro Amanda, det är skitbra. Det ska vara. Nej, Barbie. Amanda. Skippa Barbie nu. Ja, vad skriver dig för råd, vad du kan utvecklas? Ja, det där, du kommer ju bli mer och mer diva nu i takt med att du blir mer populär. Och det är det där att du måste få de andra tjejerna att gilla och inte baktala det. För du vet hur svårt det är man blir diva. För du förtjänar att vara diva. Du förtjänar ju det, du såg in bra. Ja. Jag kan säga så här, du är bäst hittills ikväll. Med små medel tar du över scenen, du sätter din koreografi. Det är inte speciellt svårt, det är små steg, men det ser fruktansvärt proffsigt ut. Och de här stegen, de här catwalk-stegen du gör i början, det är det jag menar. Så tar man över en stage. Laila kan inte dem. Det tror jag. Tack så jättemycket.